kan ju hända att ni så som jag har en del av påskpynt av, och skapningar som har blivit gjord genom åren. Har du mindre barn så kommer de kanske hem med både en och annan figur. Jag har använt igen den samma brickan. Och är det så att du har barn eller du ska ha barn vid bordet, det är att lägga ett, använda dessa kreationerna vid bordsdukningen, och när barnen kommer till bords se att deras konstverk har blivit en del av dukningen. Det är ett hett tips och många glada miner och stolta ögonblick. Det är också fint för er som kanske har de som önskar att ge en extra hälsning att de får skriva en liten en etikett på glasen.